Det är Sirikraft här och välkomna ska ni vara till det, jag tror det är 8:e avsnittet av Sirikraft Beredskast 2. Och vi är inte i stan nu, som ni kanske ser. Vi är i djungeln, där till kasino. Jag har varit här en stund, men jag dog. Jag vet inte, typ jag stod på någon bil och sen typ, jag vet inte riktigt vad som hände, men jag dog. Så vi ska ta och ställa oss här. Typ under tiden jag stod här förut innan jag dog, så typ det är inte jättebra flygplansförare här har jag märkt. För typ när jag stod här, då stod jag här, då var det typ två flygplan som körde in i tornet helt utan anledning. De bara körde in där. Men ja. Okej, vi får väl typ ta och köra här lite. Jag är själv idag. Kan ni inte möta er? Hur långt ner? Vad är det? Det är typ en sån där. Men det kan vi ta, för vi ska typ ända ner dit. Okej, vi ska hoppa ner här. Wow, nej! Okej, det gick inte bra. Okej, vi kommer att förlora. Det där gick absolut inte bra. Wow, va? Okej, det gjorde vi en backflip, eller en frontflip. Okej. Ni ska inte tro att jag inte vet vad de två är, vad det är för skillnad på dem. Jag såg inte riktigt vad vi gjorde. För jag ser faktiskt skillnad på backflip och frontflip. Det är fyr. Jag har inte sett en fyr förut i det här spelet, så jag ska gå dit. Inga lådor eller någonting. Oh, den där måste jag ta sen. Ja, det var pengar på den. Okej. Nej! Nej! Jag vill ha den. Så. 2000. Eller 2500. Och jag har en bazooka på ryggen. Ja. Den här är båten jag har kört förut. Jag kommer inte till. Okej. Se, nu kanske de brukar finnas här. Okej, bra att veta. Och vart är utgången härifrån? Här. Fartborrar. Vi kanske borde kolla vart vi ska. Vi åker här efter. Vi kan ju... Tror vi åker hit. Tror jag. Vi kör dit. Jag vet inte riktigt vad det är. Vi bara åker dit. Den här båten gick riktigt snabbt. Den snabbaste båten jag åkt. Nu ska jag hoppa. Wow, det var kul att hoppa. Och den flög som bara den. Ej, stopp. Men vad? Håll på med. Precis. Dra. Och så här gör jag med din moppe. Ma!
vad det är. Nej. Den här vill jag ha. Den är cool. Verkligen. Man kan spira någonting. Och skoldjur. Där på dig. Oh, där spelar jag. Jag var tvungen att hjälpa mina kompisar. Oh, här har vi en snabbel. Nej, det var inte. Jag var skämt. Hey. Steady. Yeah. Men seri. Jag gjorde ingenting typ. Du tar ditt liv. Ej. Wow. Stanna där. Det här är min bil. Och jag ska förstöra om ungefär 5 sekunder. Fakt på dig. 5, 4, 3, 2, 1. Och Noah håller alltid sina löften. Nu vet jag vad ni gör, vad jag heter. Jag vet inte, visste det redan. Du är en gubbe. Trevligt. Yeah. Okej, nu drar vi. Om vi kan ta bort den här utmärkelsen nu. Okej, bil. Ja, kör lite och ta. Jag bara kör någonstans. För att vi hittar lite roliga saker att göra. Jag kan hämta saker hos dig. Ja, vad är det då? Det är en trumpinne. Ja, men hämta trumpinnen då. Är trumpinnen där uppe? Ja. Men hämtar den då? Hittar du den? Nej, det var 2 skott kvar. Det där var slöseri. Men, dö. Dö hårt. Oh, en sån här. Au. Au. Ja. Jag börjar så här. Jag försöker landa på den igen. Den här vägen tar vi. Jag vet inte vart du kör. Kan du köra något av? Nu ska vi landa på den. Nej, det var så nära. Men flög den under i hela...
och kör lite så här mountainbike här då. Aj. Men jag ska ha kvar den här motorcykeln. Bara för ett tag. Fyrling! Den är min nu. Ungefär runt 10-11 minuter då. Om du spelar in. Var det där? Låt mig lägga bara. Vart är vi? Åh, vi är nära någonting med typ flygplats. Det blir spännande. Någonting som inte har varit. Förresten, vänta, vart är jag? Jag vill ha karta. Okej, inte. Han måste inte få bli som efter. Jo, det fick jag med, men det var ju inte. Hoppas det redan var flygplats. Ja, det verkar som om det är något slags militäriskt i alla fall. Med tanke på att det var stängt så där. Oh, den här vill jag. Yeah. Bort till flygplatsen. Fick ju lite kaos. Och så 0% på mig. Ja. Det är en flygplats. Som jag hade gjort. Wow. Okej, nu ska vi försöka hitta flygplan här då. Vänta. Släcka lampan. Liv min lös och så tänder den. Vad är det där? En ficklampa. Ja, men där jag pratar här om svett. Okej, om man... Nu kommer jag nog få hitta flygplan. Hyfsat snabbt också. Man har stängt, eller va? Inget. Hör jag en helikopter? Japp, det gjorde jag. Oh! Oh, wow. Inte en mysigt alla. Den tar jag. Au! Okej, det vart. Då där han. Ja. Det får vara slutet på denna video då. Då säger jag tack för mig och hej då!